Jaha, nu har vi tagit oss till badbollsland här mellan första och andra matchen. Och några av lagets tjejer är faktiskt inne samtidigt här nu. Det är Amanda och Sigrid där borta och Ronja som är i varsin badboll och snurrar runt. Ja, mycket till vila mellan matcherna är det inte, men det behöver man ju inte. Så här, vi är ju här för att leka och ha kul också och inte bara spela match. Titta, nu kommer Lilja in också. Nu är det fyra stycken F04 KIK-tjejer här i badet samtidigt. Ja, det är en fantastisk härlig sommardag. Varmt är det, och även om de hotande åskmolnen börjar hopa sig där uppe på himlen så är det än så länge väldigt varmt och skönt. Vi får se ifall vi klarar oss fram till eftermiddagen. Ja, skönt är det. Kul att vara här.